Är du en stjärna? Nej, det skulle jag inte säga. Jag spelar med ett band som heter Fibes of Fibes. Trevligt. Har ni spelat här på Husved? Vi var och spelade på P3 Live Session idag. Spelade in. Gick det bra då? Det gick skitbra faktiskt, om man får säga så här. Så det gick grymt. Är du glad över att vara på Husved? Absolut. Det är ju så ovanligt att vara på Husved och börja så tidigt. Att vara där klockan 12 på dagen sådär. Men det var självklart att vi är jätteglada för att vara på Husved. Det är ju fantastiskt roligt att vara här.